Psykningarna mellan Mikaela Laurén och Clara Svensson fortsätter inför deras match på Hovet i september. Ja, för Stämningen mellan de två stjärnorna har varit uppskruvad sedan en gala på HVT i april när Svensson valde att ställa sig i Lauréns motståndares hörna sedan Laurén hällt vatten på sin motståndare habasin. Och På tisdagens pressträff sprutade Laurén myggsprej över sin motståndare. Och När duon under onsdagsmorgonen återförenades i morgon Sverige i SVT så blossade bråket upp igen när habasin incidenten togs upp av programledaren Alexander Norén. Du gick över gränsen, sa Svensson, som fick rejält mothugg från Laurén. Hur kan du ta det så jävla hårt? Är du en jävla skolfröken? Det är en patetisk åsikt. I ringen smällde det ordentligt och du blir upprörd över ett glas vatten, svarade Laurén. Vidare påpekade Laurén att det var osponsrigt av Klara Svensson att ställa sig i sin landsmaninnas och stallkamrats motståndares ringhörna. Klara Svensson svarade då med att hon minsann inte är Michaela stallkamrat och Laurén kontrade med att hon längtar efter att få täppa till käften på sin motståndare. Pratstunden avslutades med att de båda boxarna körde arga leken som efter någon dryg minut fick avbrytas då ingen av boxarna rörde en min. Matchen mellan Clara Svensson och Mikael Laurén kommer att gå på Hovet den 10 september.